Det här är inte lätt. Vi är i den värsta flyktingkatastrofen i Europa sedan andra världskriget. Det är klart att det innebär påfrestningar också i Sverige. Inte alls som de som länderna som är grannländer som har tagit 98% av flyktingarna från kriget Syrien lever under. Men det är klart att det innebär påfrestningar också i Sverige. Men det är klart att vi kan klara det. Det handlar i grunden om en befolkningsökning på ett par promille om året.